med nu. Ni har ändå överraskat slått ut både USA och Brasilien. Ja, men vi har hela tiden trott på det. Jag tror det är mycket där. Vi har ju varit, det är många som inte har trott på oss där hemma och det har varit mycket kritik hit och dit. Och efter Brasilien-matchen där vi verkligen går ner oss, förlorar med 5-1. Men att vi reser oss efter det, det är det jag tycker är fantastiskt med detta laget. Att vi går samman och gör det verkligen tillsammans. Och gör det fantastiskt bra. Du nämnde kritiken. Har ni känt er pressade? Nej, vi har ju hela tiden vetat vad vi kan. Och det visar vi i de sista avgörande matcherna också. Det var bara att vi skulle hitta tillbaka till det och plocka fram det när det väl gällde. Och det gjorde vi verkligen. Det var lite deppigt bland några spelare igår i varje fall. Känns det nu som att det är läge att fira ett OS-silver? Ja, vi vann ett OS-silver. Det gjorde vi.